Mats Gren, sportchef i IFK Göteborg. Varför har ni valt Jörgen Lennartsson som ny tränare? Vi tycker att Jörgen är framförallt en vinnare som tränare. Han bevisade det sist han var i Elfsborg också. De tog SM-guld första året, tog dem till Euroleague-gruppspelet. Sen har haft mycket framgångar med U21-landslaget. Och sen är det också en tränare nu när vi har sett att och pratat om informationen som jag hade fått redan innan. En som verkligen står för en filosofi och en tankegång och ett engagemang också som vi verkligen vill ha här i Göteborg. Varför har det tagit sån tid att få fram en ny tränare? Det är ju alltid en process då. Självklart, för första kontakten som jag tog med Jörgen var ju först efter vi hade beslutat att skilja sig från Micke då, dagen efter. Före det hade jag haft en liten process då och tittat lite grann på vad skulle det kunna finnas för alternativ och så och hört mig för lite grann. Man vill ju göra en bra research och sen vill man också vara säker när man sitter och pratar med tränarna sen också att en bra kemi och få en bra känsla av att det här kommer verkligen att bli rätt och det har jag fått utav Jörgen. Sen har det tagit lite längre tid på grund av att Jörgen har haft sitt schema. Jag har tyvärr på grund av familjeskäl också varit borta lite grann då så därför har det dragit ut kanske 10-12 dagar extra för att ja, vi har varit borta båda två lite grann. När tog ni kontakt med Jörgen första gången? Ja, första gången jag pratade med Jörgen var som sagt dagen efter vi skildes ifrån Micke Stare. Okej. Vad skiljer Jörgen från Micke Stare som tränare tycker du? Lite försiktig att gå in på olikheter och vad den ena tränaren har för plus och minus mot den andra. För liksom, varje tränare har sina bra sidor och kanske har någon sämre som man måste jobba på också. Därför så tycker jag inte liksom, allting kan ses då som ja, om man ser någonting som är väldigt positivt hos Jörgen kan det ses som negativt hos typ Micke Stare nu. Och därför vill jag inte gärna gå in på det. Tack så mycket.